Boom shakalak på er alla där ute i cyberrymden! Igår så tittade jag på ett avsnitt av SVT:s serie Persona non grata, där de låter någon som man skulle säga samhället har sagt tack men nej tack till, få komma dit och tala sin historia. I det här avsnittet så var det tidigare centerledaren, ja inte ledaren men toppolitiken. I, ja, på sätt och vis ledaren, för han var ju centerns starke man i Bryssel. Fredrik Federley. Han kom hit och fick tala ut om... Han rök ju för att han bodde i flera månader med en dömd barnvåldtäktsman. Och nu fick han komma till SVT för att berätta sin sak om historien. Något fint. SVT gör sitt för att släppa in en sån här människa igen i samhället. Men Fredrik Federley, han slår verkligen knut på sig själv för att inte bli insläppt igen i samhället. Han vill liksom inte riktigt. Han vill inte. Han vägrar till exempel att, som de kallar det, kasta den här barnvåldtäktsmannen under bussen. Det är inte sån han är. För han är kristen, säger han. Han ska bli präst. Men vänta nu, Fredrik Federley. Är inte du en HBTQI-person? Vad säger de i Bibeln om HBTQI-personer? Själv är jag inte kristen. Det ska jag säga. Så för min del får du gärna vara HBTQI-person. Det är ingenting som jag dömer dig för, Fredrik Federley. Men om du nu är kristen och vill bli präst och sådär. Ja, du kan ju attraheras HBTQI-mässigt ändå, naturligtvis. Men att leva på det här HBTQI-aktiga sättet. För min del, som sagt, får du gärna göra det. Men rent kristet sett, jag bara säger. Tänk på det, Ursula. Tänk på det. Men för att återgå till det vi tidigare pratade om. Han vill inte döma den här barnvåldtäktsmannen. Han tycker att ja, men han har ju fått komma ut ur fängelset. Det är det han tycker är, han vill vinkla det hela till att det skulle handla om att den här mannen har suttit i fängelse. Inte att han har våldtagit två små barn gång efter gång. Det är inte det handlar om. Det är inte därför folk är arga på honom. Utan det är för att den här barnvåldtäktsmannen suttit i fängelse. Det tror Fredrik Federley. Det är det rör sig om. Det är lite som tokvänstern angående grooming-clownerna. De säger att det handlar om att de här männen har på sig kvinnokläder. Det är det som är bekymret för oss som ser ett bekymmer gällande grooming-clownerna. Inte att de försöker dra in barnen i sitt starkt sex fixerade liv. Va?
Det är inte det som är bekymret, utan att de klär sig som kvinnor. Om de nu klädde sig som kvinnor, det är inte det de gör. De klär sig som horor. Eller rättare sagt, de försöker göra det. Och så kallar de sig ord på liknande sätt också. Ja, och så vidare, och så vidare. Nu ser inte det jag ska prata om utan om Fredrik Federley. Men jag skulle bara säga att det är liknande där, va? Han också vill vinkla det till att det skulle röra sig om något annat. Det är väl ingen som bryr sig om att den här mannen suttit i fängelse. Det är varför han suttit i fängelse som är bekymret för folk. Men jag ska säga ändå, Fredrik Federley har en poäng. Han säger nämligen så här att det är oväsentligt om han vetat om vad den här mannen gjort eller inte, eftersom han har blivit utsläppt ur fängelset igen i samhället. Och där har han faktiskt en poäng, tycker jag. Där har han en poäng. För en sån här människa som är farlig mot vanliga, hedliga människor i samhället ska ju för helvete aldrig släppas ut igen. För det allra viktigaste när en sån här människa grips, det är ju inte att han ska sitta inne i några år. Det är ju att de här fruktansvärda brotten aldrig begås igen av den här personen. Det är ju därför man ska hålla honom borta. Och då räcker det ju inte att göra det i 6 år i det här fallet. Utan en sån här människa måste hållas borta. Alltid. En pedofil går inte att fixa till genom att sätta honom i fängelse ett litet tag. Han är lika farlig ändå när han släpps ut. Så den här pedofilen som Fredrik Federley bodde med tillsammans med sin dotter, ja, han är lika farlig fortfarande. Lika farlig fortfarande. Därför kan man inte bara släppa ut honom så här. Men det är ju så svenskt rättsväsen fungerar. Så där har Federley en poäng, att jag släpps han ut, då släpps han ut. Och nu har han blivit utsläppt. Och på det viset så ska man väl inte döma Federley för att bo med honom. Men saken är ändå den att Federley själv berättar att när han fick reda på att den här pedofilen hade suttit i fängelse, då sa han genast: ja, ja, bara du inte har mördat någon. Men vänta lite nu, Federley. Om man har blivit utsläppt ur fängelset efter att ha mördat någon, då borde det väl inte betyda något för dig, eller? Men det gör det ju uppenbarligen. Varför det? Varför det, va? Mord betyder alltså något för dig, Federley. Men barnvåldtäkter gör det inte. Men där är det skillnad på dig och på majoriteten av svenskarna. Vi ser ett bekymmer med barnvåldtäktsmän. Sannolikt är det rent av så att vi ser ett större problem med sådana vidriga personer än med mördare. Det är det som är problemet här, Federley.
Vi vill inte ha såna personer bland våra politiker. Vi vill inte ha dem i samhället. Vi tycker de är värre än mördare. Inte för att vi skulle tycka det var så trevligt att ha våra topppolitiker boende med mördare heller. Men åtminstone jag ska väl säga att jag tycker det är värre med barnvåldtäktsmän. Så är det. Men så här ska jag ändå säga. För min del så är det jättebra att Federley kommer in i ljuset igen. Och jag skulle hemskt gärna vilja att han återigen blir en topppolitiker inom Centern. För han är ett sänke för Centern. Och det tycker jag är jättebra. För Centern är ett väldigt farligt parti. Ett skitparti. Och deras nya ledare, Skallturken. Jag vet inte hur han ser det på det här med barnvåldtäktsmän. Han kommer ju från en kultur där det är många som tycker att ja, men liksom att gifta sig med barn, det är väl inget... Ja, jag vet inte, Murre Demirock, vad just du tycker i den frågan. Du kanske tycker att det är fel. I så fall så tycker ju vi lika där. Men jag tror det är många som väljer Centerpartiet som inte tycker att det är särskilt illa med den saken. Men sådana som kanske skräms bort från Centerpartiet, de tycker nog att det är sämre med just den saken. Och därför så tycker jag det är bra när såna här saker, såna här skandaler kommer fram om och om igen för Centerpartiet och visar vilket jävla farligt skitparti det är. Mycket bra. Så här vill jag tacka SVT och även Federley för att de tar upp skandaler som börjat glömmas bort lite av många. Ja? Vad tycker du? Är det inte bra att det visas upp i ljuset igen? Va? Jag tycker det är bra. Om du tycker någonting om saken så skriv i kommentarsfältet. Klicka på att du gillar. Skicka till alla dina vänner och bekanta. Och swisha gärna en peng till 0730467053.